I en stad finns såklart fantastiska byggnader och platser man vill berätta om. Det kan vara offentliga byggnader som ett stadsbibliotek eller ett stadshus som är fullt av konst- och kulturhistoriska värden. Platser som man argumenterar behöver bevaras till framtiden. Men vi ska inte glömma platser som de här. Det här är Råby, en stadsdel i västra delen av Västerås. På 1960-talet byggdes, precis som på många andra platser i Sverige, jättemånga bostadshus under en relativt kort tid. En del av det så kallade miljonprogrammet. Det var inte bara bostadshus, infrastruktur och människonära service som man ville satsa på i miljonprogrammen. Precis som samhället satsade på konst i offentliga byggnader och platser, som stadshus, bibliotek eller skolmiljö, så fanns det även en stark rörelse kring att konsten skulle finnas där människorna har sin vardag och sin boendemiljö. 1962 infördes ett särskilt stöd för konst i bostadsområden. Det betydde att olika aktörer, även privata, kunde söka lån särskilt för konst. Västeråshus 23 planerades som en av Sveriges största bostadsrättsföreningar med över 700 lägenheter. 4% av byggkostnaderna avsattes till konst. Riksbyggen kontaktade Erland Melanton, professor på Konsthögskolan i Stockholm, som var väl bekant med Västerås. Han hade bland annat utfört en stor mosaik på det relativt nya huvudbiblioteket. Det landade i en idé om att göra ett projekt med studenter på Konsthögskolan. Så det gjordes ju då som en tävling bland studenterna, och en av dem som blev utvalda för att genomföra sitt projekt, det var ju du, Leif Bolter. Ja, ja, just det. Ja, det var, kan man säga, jag skulle tro att det var ungefär 1966 eller 67. Och jag hade precis kommit in på Konsthögskolan. Så du var ganska ung då? Ja, det var jag. Verkligen. Och huvudläraren och professorn då på den avdelningen som jag gick och som jag var intresserad av, monumentalavdelningen heter det. Så den var inriktad mot offentlig konst. Och det var hela hans verksamhet var det framförallt. Han jobbade verkligen med det, med detta. Och han är känd för den här musikvägen i Västerås. Han gjorde mycket här. Men det största han har gjort i Stockholm, det tror jag är den stora glasmosaik som finns i tunnelbanan i T-centralen som går genom hela stationen. Och det är väl den han är mest känd för. Den hade han ju gjort då vid den här tidpunkten i slutet på 60-talet. Men den här uppgiften som ni fick, var den liksom helt fri att ni fick hitta på helt själva, eller fanns det några ramar som ni skulle förhålla? Ja, det var fritt, men ramen var det här gångstråket i Råby centrum. Det hette Råby centrum då, och det är det ju fortfarande, men det har byggts om en del. Nej, det var själva ramen, men sen och platsen alltså, så att säga. Men sen var vi ju helt fria. Det var vi ju. Så att det var upp till oss själva, och därefter så, det här var en kombinerad tävling kan man säga och en undervisningssituation också, för att sen när vi hade lämnat in våra förslag, det fanns ju en deadline, så blev det kritik då. Så han gick igenom alla förslagen då som vi, det var som en slags mindre tenta eller examination. Då gick han ju igenom våra förtjänster och brister och sådär i förslagen. Och sen portionerade läraren, alltså vår professor, ut de här platserna åt oss. Så att jag fick mig tilldelat 4 stycken. Det som jag hade gjort, jag hade gjort 4 också, så att jag fick mina 4. Och det var just ett litet centrum, får man väl ändå säga att det var, i form av en gångväg, på ena sidan bostäder där våra väggar var, och på den andra sidan butiker och liksom service. Och det är ju ett ganska långt gångstråk, så att för min del så kändes det som önskvärt på något sätt att göra någonting som man lockades till att taktilt känna av, rent fysiskt, och kanske till och med
hitta en plats som man kunde sitta i själva konstverket eller väggen eller så man kunde luta sig bekvämt så där. Ungefär som när man är i skärgården kan man hitta fina hällar som är sköna att sitta på i vissa platser. Det var den typen som jag tyckte skulle vara väldigt fint om man kunde få in i ett gångstråk på det här viset. Det finns ju olika nischer så här, man kan pröva. Det var ju det som var meningen. Mm. Om det regnar mycket kan man ju stå så här kanske. För jag tänker, ditt konstverk heter ju mänskligt formspel. Just det, ja. Jag tänker att det är ju precis det signalerar, ja, någonstans också, det här människans... Mänskligt formspel, ja precis. Mm. Oh ja, ja, titeln valde jag ju, den föll sig naturligt för att, ja det var, det är ett mänskligt formspel fortfarande. Mm. Nu får du berätta lite grann om, du var en student, ganska nyligen blivit student och får liksom det här då stora uppdraget som ett jättestort konstverk. Ja. Hur bar du dig åt liksom för när du skulle göra det här? För det här är ju ingenting som du hade någon erfarenhet av särskilt mycket tidigare, att göra liksom ett stort offentligt konstverk. Nej, jag har tänkt på det här efteråt. Jag var ju alldeles ny egentligen. Jag hade högst gått ett år. Mm. Och jag gjorde de här formerna som jag tyckte om, som jag tyckte skulle behövas här i en liten skala, i skala 1 på 10. Alltså det var ju inte så svårt att göra. Men att sen göra det i full skala och så att det kunde gjutas i betong, det var ju någonting helt annat. Och jag frågade ju då Erland Melanton hur jag skulle gå tillväga då i verkligheten. Och han hade ju faktiskt inte mycket bättre råd än att han sa att ja, du får väl göra som du har gjort modellen på samma sätt. Och modellen hade jag format genom att värma PVC-plast. Vi höll på med mycket sånt där på den tiden. Och då blev det mjukt. Och då kunde jag forma det med händerna så att säga, som jag ville. Och sen stelnade det. Men att göra det i jätteskala, 10 gånger större, det var helt... Det förstod till och med jag som nybakad, eller nyss inkommen elev, att det var inte möjligt helt enkelt att stå och värma stora PVC-skivor. Dessutom blir det ju farliga gaser och sånt där, men man fick ju själv uppfinna metoden på något sätt att göra det på. Och det slutade med att, ja, att göra det i lera, det var ju för stort och för tungt, alltså det går inte. Och det var ju, alltså det är 4 bitar som är 12 meter långa och 2,5 meter höga. Och det slutade med att jag fann lite okonventionellt att jobba med en skumplast. Okay. Ja, som var mjuk och formbar på det här sättet som jag ville försöka åstadkomma. För att då bygga ett original. Så du skar då den här skumplasten ut efter? Ja, jag fick det som en, vad heter det, körsnär nästan. Det hade man ingen erfarenhet av, men det var ju någonting sånt att det var ju stora sjok av skumplast som man då skulle forma. Just det. I de här mjuka formerna, försöka få till en liksom en soffa sådär. Mm. Och det var ju inte världens lättaste heller. Men det slutade med att i alla fall jag hade fått upp då hela det här 12-meterspartiet. Man gjorde ju en 12-meter åt gången i skumplast på det sätt som jag önskade, i stort sett i alla fall. Mm. Och sen skulle ju det var ju då den originalformen som det skulle se ut, men i skumplast. Mm. Men den skulle ju vara i betong. Ja. Och då måste man göra ett negativ för att kunna gjuta betongen mot negativet. Och då får man tillbaka liksom skumplasten fast i betong. Så det är några steg här liksom, ja, först med positiv, precis, negativ, ja, positiv. Just det. Ja. Det är det som är ganska jobbigt. Mm. När det här var klart så var det så skönt att det var klart. Så att jag
nästan la det åt sidan, om jag säger så. Man hade fått nog lite grann. Och nästan blev det så att jag mer eller mindre glömde bort det faktiskt, nästan, eller vågade inte riktigt tänka på det heller, kan man väl säga. För att jag fotograferade ju där då när det var klart och så här. Jag var glad och stolt över att det hade, jag tyckte det hade blivit fint faktiskt. Gjutningarna hade blivit jättefina. Och jag har några bilder då när vår dotter är liten och kryper i de här formerna. Nu är hon ju över 50 år. Så att sen dess har jag inte sett den här väggen. Det är det som, och så ringer telefonen och säger, eller jag ser på min mail att man vill renovera mänskligt formspel. Och jag blev verkligen glatt förvånad. För då hade du inte tänkt på verket på många år. Som jag sa, nästan inte vågat tänka på den. För jag undrade, någonstans långt bak så undrade jag också hur är det med Västeråsväggen egentligen? Men det är något som man samtidigt heller inte vågat ta reda på, kan man säga. Så att det var ju väldigt roligt då. För att då hade ju den åldrats. Hur kändes det liksom? Eller ja, jag hade ju fått höra att det hade, och det kunde jag ju gissa, att det hade åldrats och det hade krackelerat och så. Jag vet ju betong. Jag jobbade ju i betong rätt mycket då ett tag. Och så kom jag ju hit och får se det, och det hade ju krackelerat mer än vad jag hade på sina håll. Mer än vad jag hade tänkt mig, trott. Ja, det, tiden går. Allting åldras. Alla får rynkor och allting. Så även mänskligt formspel. Ja, just det. Och allting är förgängligt också. Men ändå så tycker jag att den har klarat sig bra. Och den har fått en patina. När den var nygjuten var den ju så rent fräsch på något vis. Ljus betong. Det finns på några ställen här där det har skyddats den fina ytan. Men nu har det fått en ålderdomens patina, alltså solbränna kan man nästan säga, på olika sätt. Och det tycker jag är fint. Alltså det får ju bergsytor och så vidare. Det blir ju levande. Va? Det är ju mikroorganismer och lavar och så vidare som påverkar. Så att ja, den har fått en åldrad hud, kan man säga. Och nu har vi hållit på och med expertis renoverat, eller kan man säga, man liksom, det är som en ansiktslyftning på något vis. föryngrat det. Och jag tycker att det ser bra ut. Vi kan titta på en sån här yta. Om man känner med handen här, det är precis som jag vill att det ska kännas. Det är alldeles slätt och fint. Men vi ser ju hur krackelerat det är. Och de här krackeleringarna, som jag nu tycker är till, kan ses som ett tillskott. Det är ju nästan som nerverna i ett löv också. De är ju alldeles fyllda nu efter renoveringen, och det måste man ju tacka Länsstyrelsen för, verkligen. Och inte att förglömma ordförande i föreningen här, Mats, som har kämpat för det här och som har brytt sig så mycket. Det känns alldeles slätt och fint här, fastän det ser så krackelerat ut. Men då kan vi titta på en yta här borta, där vi inte har fyllt i ännu. Här kan vi se hur det ser ut utan att vi har gjort någon renovering. Titta vilka sprickor här där vattnet tränger in och som fryser på vintern och som spränger. Vi ser överallt här hur det håller på att gå sönder helt enkelt. Och likadant här då, där vattnet har legat och spräckt upp det hela.
Men sen kan man titta på ytor som är nästan opåverkade, som har legat i skydd hela tiden. Och det är de här ytorna. Här är betongen i kulör också, nästan som den var när den var spritt ny. Här har regnet inte kommit åt, utan här är det så här var ju hela vägen från början. Och väldigt tilltalande tycker jag då. Liksom. Vid renoveringen så har han använt sig, Patte Erik heter han i förnamn, Stocklassa, just det. Ett väldigt finkornigt material som, för att det ska tränga in då i de minsta sprickorna och fylla dem helt enkelt. Och sen torka av överflödet så gott det går. Sen finns det grövre lagningar som han har fått göra i flera omgångar. Här har vi ett typiskt och tydligt exempel. Här har varit ganska stora sprickor som är ifyllda. Som vi ser som de här ljusare stråken då. Och de markerar de sig genom att de är ljusare. Och för den här lagningsmassan har den kulören. Då kan man fråga sig, skulle man inte kunna göra den då, den här fogen, i en kulör som stämmer närmare överens med det som finns runt omkring. Men alltså det låter sig knappast göras. För lagningsbruket har den här kulören. Och att få den att följa liksom skiftningarna runt omkring, det är nästan omöjligt. Och då är det någonting man måste lägga på. Och då är det nästan som att då är det någonting man lägger uppe på. Och då blir det något som kan nötas av och sådär. Så att, nej, men det får vara så här. Och jag tycker inte det gör någonting. För att det redovisar också vad man har gjort. Du menar att det kan finnas en poäng i det här att när man då lagar till exempel ett konstverk att det också syns att man har lagat att det i sig kan vara en... Ja, precis. Det är helt öppet redovisat här till exempel. Här har varit en spricka ner. Det syns. Vi kan avläsa det idag så att det är ingen tvekan om vad som har åtgärdats. Utan det är det här. Här syns det tydligt en sån här spricka som är ifylld och här också. Men såna här får man ju i huden, alltså, fast de är röda då, brukar det vara. Så det här tycker jag är jättefint gjort, just det här. Och sen det här ljusa, det är förvånande, men det gör det. Okej, det bjuder liksom verkligheten på. I min ungdom, ungefär vid den här tidpunkten när jag gjorde det här, så stod jag på en spårvagn i Dubrovnik på sommaren. Och jag var då, kan man säga, en yngling. Och i den packade spårvagnen, den finns inte kvar längre, i den fullpackade spårvagnen så såg jag en gumma som var så oändligt rynkig och så solbränd. Och hennes ögon var pigga som på en ekorre. Och det ansiktet har jag inte glömt. Hon hade ju ingen aning om att hon gjorde det intrycket på mig som stod en bit ifrån. Men som jag har kommit ihåg hela livet. Genom att tiden hade präglat hennes liv, hennes liv hade präglat hennes ansikte så mycket och gjort det så intressant och levande. Och det är lite grann detsamma, fast i mycket mindre dimension, är det när det gäller väggen då också. Den blir
den blir intressantare faktiskt med den här patina som den har fått. Platser och områden förändras över tid. Råby ser idag inte ut som det gjorde på 1960-talet. Men genom att ta hand om och vårda konsten på en plats kan den fortsätta vara ett unikt uttryck som är en nyckel till historien och som ger en plats sin identitet.